Den där porten, vet du, han är jävligt utsatt när du tar fram spruta. Men vi testar lite allt möjligt här, vet du. Ja. Du vet, när ni ska flytta ifrån, då måste ni lacka hela porten. Jag måste måla mera porten innan det... Jag vill ha mer färg! Den är max, alltså den ramlar snart ut. Ja, men då får du färg. Då får jag bara det där. Kommer inte ha flera dagar. Jag tror att det till juni, juli på det. Ja. Hallå? Hallå! Fan, vilken timing. Det är färgglad. Ja, snyggt. Jag gillar färgen. Auto-electric blue som de säger. Ja, det var riktigt stiligt. Petrol blue. Petrol blue. Vänta, jag plockar upp den här, kan vi kika runt lite. Här inne gick det väl, Botström gick ganska bra tycker jag. Eltad ser ju, ja, ser ut ungefär som förväntat. Ja. Som förväntat, vart har det gått mycket färg? Mer än vad man trodde faktiskt. Alltså, ja, det blev ganska mycket yta ändå med liksom, och speciellt invändigt, vi kommer inte det, men nej, det var mer än vad jag trodde faktiskt. Ja, men var han täckte den dåligt? Dåligt. Fantastiskt dåligt. Jaha. Ja, det är väl kanske inte färgens fel, det är väl mitt fel. Handhavande fel som vanligt. Skit bakom handtaget. Ja, exakt, precis så jag. Den här lilla plattan här, det bromsservon, så att jag tänkte måla den svart och sen putsa upp bromsservon och grejer, hänga tillbaka det. Just det. Så det är väl det som händer här ute. Till och med insidan den här plåten blev fick färg på sig. Jajamän. Till och med nådde det mest utav gångjärnorna. Det tror jag spenderar en kvart bara på dem. Det är ingen som kommer misstänka den här nej. Gångjärnslösningen. Det är precis det. Det är som nytt. Ja. Inuti här så är det jävligt blått. Och så här bak då lämnar jag en liten skvätt eftersom vi ska vara här och kappa och svetsa och dona och sånt, eftersom vi ska ha dit de här 160. Det var någon som fick för sig att det var 40 fångar och mycket bättre. Ja, precis. Ja, det dög inte igen. Nej, vet du. Nej, just det. Slänga emot dem kanske till nästa eller något så att han åtminstone sitter där. Och sen provköra, gasa. Mm. Vem utav er som ska köra upp vårdgasen sen då? Ja, det kan väl du göra. Jag kör ju sid ventil 6 på 105 hästar och fyrstegsautomat liksom när jag finkör. Och där får man ju vara glad om den kommer för backen en gång, så att ja, kan inte du göra det där? Jag var ju helt säker på att du skulle köra, att jag skulle slippa i alla fall. Jaha. Men sen hade jag ju en liten känsla av att du kanske skulle tycka att det var en dålig idé också. Just det. Så jag har ju förberett lite grann. Vem känner vi som är duktig på att köra fort på grus? Ja, jag känner ingen. Ja, Tommy, men jag tror inte det är hans namn du ska klistra på. Ja, det vore ju... Jag hoppas inte det i alla fall. Det kanske vore en surprise på ditt sätt, men... Jag hade varit jävligt förvånad. Ja, nu är det på T. Tjena, Timen. Tja, läget. Tjena, Andreas. Jo då, det är bara bra. Solen skiner och ja, det känns nästan som att sommaren här i Karlskrona. Hur är det med dig då? Fan vad fint. Ja, men schysst. Vi har väl inte riktigt så där somrigt som du ser ut att ha, men det är på gång i alla fall. Mm, skönt att höra.
Jajamän, och vi har riktigt kul, riktigt roligt sommarprojekt nu på gång. Jag vet inte om du har sett någonting på våran sida där med ett samarbete med Westlund Performance. Jo, den är 165. Ja, jajamän. Vi har fått ett delikat bekymmer liksom, som vi tänkte du kanske skulle kunna vara en lösning på. Vi skulle behöva någon som kör och som är duktig att köra på grus. Jasså? det har ju varit något. Skulle du ha lust att komma och köra vecka 28? Ja, absolut. Bara det på söndag så går det bra. Jajamän. Ja, men fan vad bra. Tur för oss då att det är på söndag. Ja, det var ju skitbra ju. Ja. Ja, men jag kommer gärna. Är det vårdkasloppet då? Precis. Det är någon variant i alla fall på Hill Climb som de kallar det. Så att man kör ju två tider, två reper och man ska köra så nära sin egen tid som möjligt. Ja, men det låter ju skitkul ju. Ja, men grymt. Fan vad härligt. Det är verkligen fan emot. Ja, men gött. Vi också då, kan jag säga. Ja, men det blir grymt. Jag ska dra på en dekal med ditt namn där inne, så ska jag överraska grabbarna lite grann när vi ska ut och kika på bilen här. De vet ingenting än, men jag tänkte jag ringer och kollar lite i förväg. Ja, suverän. Ja, men du, vi hörs nog mer. Jag tackar för det. Mm. Tusen tack, Andreas. Det blir skitkul. Ha det gott. Ja, hej! Hej! Så där blir det. Förut med en grej och testat autoultrail lite grann. Ja. Och vi vet ju, det finns ju mycket bevis på att han är duktig på att köra. Och jag tänkte precis säga, han... Var det när du sa att det var en ombyggd 240 som han högg, eller? Ja, jo, men han gillar ju 240 så här. Så att, ja, nej då, han var inte alls svårförtalad. Ja, om ni inte vet vem det är så kan jag ju lova att det är förmodligen den person man definitivt vill ha bakom ratten i ett grusrally i alla fall. Hoppas du inte känner pressen nu. Ja, jag tänkte precis säga, nu måste jag ju faktiskt sätta ihop bilen på ett sånt sätt att han inte tänker ramla i bitar. Det är ju lite utanför våran... Inte mer än att vi hinner skruva ihop den mellan loppen. Nej, precis, exakt. Så att det var den detaljen i världen. Ja, det var ju, jag vet inte om man kan kalla det en detalj, men ja, det var... Och ni som inte har planerat att komma till Härnösand och titta på hillclimben under nostalgidagarna kan ju kanske tänka om. Ja, det för det här vill man ju inte missa. Nej, det var värt att... Håll koll på Nostalgidagarnas Facebook-sida. Mm. Vi lägger in en länk här också så att där kan ni liksom följa uppdateringarna på allt som händer. Och det finns fortfarande platser kvar om det är någon som vill tävla mot Tim. Ja. Och autoelektrik. Ja, exakt. Jajamän. Jo, men i fjol var det ju bara några reservplatser på slutet. Mm. Som om det var covid eller något annat. Ja, jag var året innan. Ja, eller? Jag vet att förra året, jag var ju anmäld förra året också men körde inte. För att min stackars bil skulle inte ha... Jag tror jag litar inte på att den skulle ta sig två reper upp, så att då sket jag i det. Så att det var en av reservplatserna, det var mina. Det sa du aldrig när vi liksom kom överens om att du skulle bygga ihop de här grejerna. Du får stå på smalsidan, så får jag på tjockisidan. Eller? Ja, det är bra det. Ja, jag är smal. Eller så tar du båda sidorna. Kan jag vrida på den här medans? Ja, om du vinklar upp så. Om du snurrar på. Sådär, sådär gör du det. Går det så? Eller måste jag växa mig? Ja, jag har ju det nu. Så! Så! Det har aldrig gått sådär lätt. Hela jävla grejen rullar ju ifrån! Det är styrstiftet, det är styrstiftet. Ja. Förbannat! Jävla styrstift! Jävla! Det är så här nu. Varför finns det en styrstift? Ja, nu drar jag bara med lite grann och så kommer vi ihåg att dra alla de här sen. Åh fan. Fan. Absolut. När vi drömt att dra igenåt. Nej, vi har aldrig drömt att dra igenåt. Så ja. Ja, om du... Va? Ja, det blir bra. Du ser lite tunneln. Ja, fan, jag har ätit det hur mycket som helst. Så. Jag provar lite mer utav färgen på tråget, perfekt. Jag vill mer åt vänster.
mig? Nej, mot andra håll. Det är höger, ja, för dig, ja. Ja, precis. Ja, perfekt. Så där, ja. Så, och sen vill vi in. Och så vill vi ner i framkant, massor igen. Oj, vänta. Olje, jävla pinnes, helvete, skiten. Som tar i allting. Den där oljestickan kommer bli ett mysterium sen. Nu, det här är ju... Här. Den här motorkudden här, han är ju... Han har viljan, men han är inte riktigt på rätt ställe. Jag tror det här motorfästet på den här sidan, det kan inte sitta här just nu. Okej. Vänta, jag ska ta bort det. Nej, de här motorkuddarna går inte att ha på bilen medan man stoppar ner den. Alltså ens i blocket, det är... Jaha, ja. Så när måste man göra allt det här skiten för att få ner en rörblock? Va? Säger det. Jävla din grej. Men gå ner då, ditt jävla... Så. Nu är den där sidan. Som man ska. Så nu är frågan. Vad är det här för jävla design? Vilka jävla bönder. Varför är det 13? Så. Wow, vi fick in en rörblock, en bil som heter rörblock. Fan vad duktig vi är. Jajamän. Repa hela lacken. Nej men repa du lacken då. Fan. Klapp. Du. Men vad vill du? Ska du ta ett sandpapper på en gång eller? Den här är ju från KL, det märker jag. Vad då? Nej men du, det jävla huvud, vi har ju lyft äcklan kvar på pinbanken. Ja, det borde KL ha tänkt. Vänta, jag vill... Så, nu prova igen. Ja. Jävlar vad det passar bra nu. Coolt. Lite coolt faktiskt. Nu ska vi bara låtsas som att vi tänkte lista ut den här kopplingen då. Ja, det är lugnt. Det är typ fyra såna här muttrar som spacers och... Ja, jag vet inte vad vi ska hitta på, men det, ja, det kommer bli någon bra lösning på en koppling. Fixa det här, ja. Mm. Det är min standard här. Jaha. Ah. Jaha. Ja. Vad gör du? Men ska vi ha någonstans att sitta? Nej. Förhoppningsvis. Jag gjorde den här till och med åt rätt håll. Då är vi BV. Den här stolen från tidigt 80-tal skulle jag gissa på. Han kom med bilen. Nej. Jag hade ju några doningar på sig. Så att, lättare sättet att få en stol är bara svetsa fast. Storsfäste på. Ja, det som kom. Jag tänker inte överengagera oss i det här. Slänga han sitt fast. Ja. Det är bara Tim Liljegren. Ja, alltså, han måste ju ha en... Ja, ska jag ha lite utmaning? Ja, visst. Ifall stor inte sitt fast och det blir lite mer... Lite mer sport. Lite mer sport, precis. Mm. Eller så kapar jag ur den här under för att det är en liten, en liten platta där. Men det går att bygga med svets. Jo, ja, jo, det gör det ju. Du börjar komma på det här noga igen, vet du, Micke? Jag vet inte om det är noga, ja, men jag tror ändå att det går fortare att kapa ur den här lilla biten ur den här, vad fan det här nu är, än att bygga allt det här med svets, för det är mycket att bygga. Det skulle ju gå, det skulle inte vara något problem så sett. Det var för tunn tråd. Ja, det var precis. Ladda han med 5 mm tråd och bara igen. Ja. Så får dit den där då. Ja, vi har gjort det. Vi har... Kom och kika. Sist ni såg det var förmodligen när vi hängde i motorn och sen bara lite smått innan här. Så vi har lagt igen tanklocket. Så vi hade ett tanklock här, så hade vi ett halvt tanklock här uppe och sen har vi ett till tanklock här. Jag vet inte. Det är inte jag som har gjort det här. Det var typ en centimeter tjock lager med spackar där längst ner. Det går dåligt att svetsa i det.
Ja, ja, jag gick jättedåligt. Det rostade väldigt dåligt. Ja, ja det också. Så att lite sånt, lagt igen några andra små hår och grejer. Inget bara... Ja, småpyssel. Bara småpyssel. Och sen som sagt, stöten. Det här är, jag vet inte, jag kommer inte ihåg hur 240 stöten ser ut original på de här gamla. Det är typ en 76 eller någonting. Det är typ bara en plastklump som sitter där bak. Nej, jag vet inte. Men det här är från 140 antar jag. Så att... Passar väldigt bra faktiskt. Faktiskt? Det var ju skitsmidigt att få dit den. Här är ju också beroende på hur noggrann man är, men alltså... Att få dit den gick fort. Augustin. Ja, men vi... Ska vi göra en liten... Fan, här följde med motorn. Och vi bara, jävlar vilken pipa. Vilken pjäs. Den här vill vi använda. Och det fanns andra planer för bakdelen på den här bilen förut. Men jag skrotade dem när jag kom på det här. För det här är mycket coolare. Men vi ska någonstans och sitta först. Vi bränner fast den här jäveln och så... Ja. Provsitta. Och så provsitta, ja. Ja, men han hoppar inte därifrån i alla fall. Förhoppningsvis. Cool. Jävla stabil! Nu ska vi se ifall skjuter... Ja, vi är definitivt längre på. Ratten på quick release ifall man inte sett fast den. Hallå? Hallå? Hårvana. Nej du. Här är ju bra. Kan man åka längre bak? Jag tänkte ifall man... en skena har ingen stopp. Så passa där. Eller? Nej men. Fram gå åka. Man får gå fram, men inte bak. Ja, det går. Stopp. Gå utanför skenan. Ja, men det här. Ja, men det där kan det till och med Tim köra. Ja, då. Uva. Fast den här spaken här. Ja, men den. Blinket behöver man inte ändå. Kan ju bara värma lite här. Ja, ja, det kan man göra. Ja, men det är bra. Det blir kul. Fan, man kan tro att du kan någonting. Inte växla kan jag bara. Trean, fyran. Nähä. Fyran är bakåt. Ja just ja. Det var bara en 45. Ja men då eldar vi fast den här jäveln och så. Tar vi lunch. Subway.